Simovic. Till Smarason! Och här då, cykel! Vi spelar en fantastisk anfallsfotboll med mycket rörelse, mycket folk med i anfallet, och vi gjorde väldigt, väldigt mycket mål. Vi jobbade hårt tillsammans. Sen kommer jag ihåg en sån match hemma mot Häcken, vi vann med 5-0. Det var en rätt skön chans. Bedoya har spelat i mitten också. Där kommer Santos! Alvaro Santos! De visar för sig själva och varandra att de vågar. Och sen så helt plötsligt visar de våra supportrar och de som gillar fotboll att vi kunde spela en attraktiv fotboll. Inspelet är bra. Simovic! Och titta Simovic! Det där är en målskytt! Det där är en spelare! Arbjörn Gashi med fart. Och där är David Ackham. För 2-1 Helsingborg och det är Ackham två målskytt. Och det inspelet är Alvaro Santos. Kvitteringsnick. Här kommer Arbjörn Gashi. Arbjörn Gashi. Och vilket mål av Gashi. Laget HF på våren är det allsvenskans bästa va? Ackham. Slår han den och kommer Lukic ut. Men oj vad snabb han är! Han är overkligt snabb! Och Ekken lägger den till Santos. Och så är matchen över. Men det går inte att vara så snabb. Gashi igen då. Allstreit. Bedoya till Simovic. Det klackar fram den. Bedoya gör 1-1. Alejandro Bedoya, femte målet för säsongen. Satsning, full gas. Här kan tillbaka till Malango. Malango in mot De Santos. Och där kommer kvitteringen. Det är Simovic. Det är 1-1 på Olympia. Då kände jag bara att, vad fan, jag ska ju bara vinna.